Åkesson. Läkaren är lackerare. Den där tog sedan 2008. Från ett mag. Alla glada kuskar och ständigt nya utmaningar. Man får resa omkring och se mycket olika geografiska områden. Det är positivt för körningen, säger Eva Ottosson. Ja, bollen ligger kvar. Eva Ottosson alltså. Ja, det var sista porten. Då gällde det bara att ta sig ut utan att fastna. Ja, det.